Då ska vi prata om 8 sekunder. Det kanske är vad det tar att gå till bordet här. Därför professor Mikael Dahlén, välkommen. Tack så hjärtligt. Du har skrivit i en krönika att 8 sekunder, och det kan förändra världen. Ja, vad tänkte du på? Vad tänkte du på? Det kan göra oss lite mer till oss själva, som vi så vansinnigt snabbt glömmer bort när vi bara slänger ur oss de allra elakaste, minst påtänkta kommentarer vi kan få ur oss, som vi egentligen förmodligen inte menar. Och om vi bara ger 8 sekunder till hjärnan att hinna landa och bli sig själv, så kanske inte de läcker ut. Och hur ska vi då hantera de här 8 sekunderna på bästa sätt? Det finns ju så fantastiskt mycket man hinner göra under 8 sekunder. Hjärnan som helt automatiskt börjar arbeta och sätta sig in i hur andra tycker och tänker, varför de gör saker och ting och hur de skulle känna med sig länge ut med det här som jag egentligen inte menar. Kan du ägna den tiden åt att träna lite på att gå ner i split? Eller springa 100 meter, du kanske inte är så långt. Men 70 meter hann jag när jag testade i alla fall. Väldigt bra träning. Det finns massa man kan göra. Ja, du skrev, vi tog ju fasta på några saker som du skrev i din krönika. Just det. Du skrev exempelvis att man kunde äta upp en korv. Ja, till och med en dryg korv på 8 sekunder. Jag får lite prestationsångest när jag ser de här korvarna här. Vi tar andra exemplet först då, innan. Du sa att man också kunde hinna läsa en haikudikt. Ja. Jag provar. Mm. Är ni med? Ja, jag börjar räkna. Klara, färdiga, gå. Riden av mörkret, jag anade en stor skugga i leende ögon. Har du skrivit den själv? Nej, men jag fick uppdraget att göra det. Och då tog det faktiskt bara 3 sekunder för mig att komma på vad jag skulle göra. Jag snodde en Tranström från 2005, stora gåta, och så ändrade jag några nyckelord. Jag var annars tvungen att ge dig beröm för första gången på mycket länge. Alltså, men det var alltså Tranström. Tack så mycket, Stefan. Tack för det. Nu kan vi käka korv. Men vad är det du ser då för samhälle framför dig just nu som gör att du har uppfunnit den här 8-sekunders-regeln? Ett samhälle som vi möter varje dag i stora rubriker i tidningarna. Inte minst om någon som blivit utsatt och känner att jag kan inte fortsätta mitt jobb som programledare i radio. Eller det var en sån storm jag inte kunde drömma om när jag sommarpratade. Eller en artist som får tomater slängda på sig på scen för att den personen bara är sig själv. Sånt som ju förmodligen inte hade behövt ske. Och inte få så stor påverkan på så många människor som bara vill göra och vara det de egentligen är. Mm. Känner du att ditt eget liv eller ditt förhållningssätt i världen har förändrats när vi har ju prövat det här? Och så pekar du på korvarna. Ja, det har också påverkat. Jag kan säga att det här är sojakorv om det är någon som är för köttfria torsdagar, så behöver vi inte vara det är gluten i brödet dock. Ja, toppen. Mm. Nej, men för mig har det varit jättenyttigt. Att faktiskt inse, både för egen del, hur mycket jag skulle kunna låta bli och slösa energi på och slänga ur mig som jag egentligen inte vill slänga ur mig. Men också i mångt och mycket av det jag har mött. Mm. Dels försöka tänka att de här personerna förmodligen inte menar det här, så att jag kanske kan fortsätta leva mitt liv i alla fall, även om man ibland undrar. Hur kom du fram till 8 sekunder? Jag kan ibland tänka själv att kanske en 8 minuter skulle vara. Eller räkna till 10 är väl en sån där klassiker. Hur kom du fram till 8 sekunder? Det är ju en klassiker. Och eftersom vi har så väldigt bråttom så tyckte jag det var fantastiskt. Vi behöver inte ägna flera minuter och inte ens 10 sekunder. Så blir det betydligt enklare. Att det borde vi alla råd med. Vi har ju ändå över 86 000 sekunder till vårt förfogande varje dag. Så vi borde ju hinna med kanske 10 000 gånger att göra. Jag undrar vad senapen tog vägen, för jag känner att det här korvätandet 8 sekunder borde inträffa just nu faktiskt. Varsågod med det här, att ta varsin korv. Vad förstår hästen där, undrar jag? Ingår den här? Ja! Jo, men det var exempel. Det är istället för katt som man skulle klappa på en katt. Ja, och det vet vi. Det är ju jättenyttigt. Det har vi alla läst med olika sammanhang. Att klappa på en hund, klappa på en katt, klappa på någon man tycker om. Så. Mm. Det mår man bättre av. Och det hinner man göra en hel massa gånger på 8 sekunder. Ja, men nu mår jag väldigt bra. Du behöver inte svara på 8 sekunder. Det kan få konsekvenser. Men ska du inte äta den här korven? Den är bara som en illustration. Du var inte sugen på sojakorv. Ja, men, det är du som har lovat att äta korv, ingen annan. Har jag lovat? Ja. Det värsta, jag har ju testat det här och fått i mig en hel korv plus en första tugga på nästa, men då var jag ju själv. Och det är ju inget som gör sig jättebra i bild och internet. Jag äter ju inte om inte du äter. Den är varm den här. Aj då. Klara, färdiga, gå. Och under de här
8 sekunderna som de kommer få ont i magen på, så kommer de också bli mildare och godare människor och få en bättre syn. Kändes det så? Ja, de kan inte ens prata. Det var ett effektivt sätt att helt enkelt få luftrummet alldeles för sig själv. Mm. Men jag tror att vi alla förstår innebörden i det budskap som Mikael Dahlén alltså vill förmedla. 8 sekunder av reflektion och kanske också... Snart är film. Ja. Tack så mycket för att du kom hit. Mm.